Att mitt liv överhuvudtaget räckte till en hel timmes sändning är ju fantastiskt. Den här veckan i TV-fabriken så har jag träffat en hjälte på att ta fast buset. Det är du, Hasse, ändå. Ja, GV säger det. Ja, just det. Och då stämmer det. Ja, antagligen. Och jag pratade en del om dig och GV i programmet. Just det, fast GV inte mer ska vi påpeka. Det är Nej. Bara mig alltså. Men du, på tal om buset, det här nya buset, det här gängbuset, det har du inte så bra koll på. Verkligen inte. Jag vet ingenting om dem. Och tyvärr är jag inte ensam om det. Man hade ju önskat att det fanns ansvariga som visste mer. Ja. Men det verkar inte så. Nej. Och sen har vi pratat om ditt liv som producent också. Du har utvecklat Villa Medusa och jobbat mycket med Robinson. Ja, med Robinson har jag jobbat väldigt mycket. Det var ju en fantastiskt rolig period i min tid. Verkligen, i mitt liv. Mm. Men det blir mycket efterlyst i det här avsnittet, kan vi säga. Antagligen. Du hittar det här avsnittet på Spotify, iTunes och Acast.